Sorgen. I Armenien, i trakten av Tatjev, hade jag just kommit ner från bergen då jag på håll fick syn på 7-8 skördekarlar. Och där jag gick på fältet mindes jag ungarna i byn, mig själv och mamma, hur vi brukade gå hem från fältet med skäran över axeln. Var jag fortfarande lika olycklig? Var inte själva jorden nu en mor? Sedan länge bär jag det outhärdliga i mitt hjärta. Ändå var det som om det fanns någon på dessa fält, en nära släkting som jag när som helst skulle få syn på. På samma vis som man i de tomma kyrkorna i dessa trakter kan känna Jesus din närvaro. På samma vis var det någon här på fältet som skänkte